Tjenare, tjenare och kommer välkommen till lite mer SevTech här på min kanal. Ja, då var det dags igen och nu, idag så ska vi ta oss till det med den moderna världen nästintill. Alltså vi ska bli lite mer moderna. Alltså det är någon som står med en trumpet och blåser här någonstans. Det låter så sjukt irriterande, men jag kan inte hitta honom. Han kommer göra mig frustrerad. Idag, som sagt, så ska vi ta oss till en lite mer modern tid. Vi ska komma lite längre, man ska säga. För vi, bara vi gör den här, så kommer vi. You have discovered the power of combusting. Craft a coal engine. Yes, så vi ska göra en piston. Så det vi alltså behöver är iron plate, octaning. Och jag tror jag ska ha octane. Åh, vad nice, okej. Det är nice. Och så har vi iron ingot där. Åh, alltså det här går ju som smör. Alltså, vad skönt det är. Och sen så behöver vi... Vi behöver 3 stycken sådana. Okej, vi hade bara 2. Då behöver vi alltså hugga lite ved. Och ta våran såg och fixa. Men... Det här ska gå ganska smidigt, tror jag. Så behöver vi några små... Ja, precis. 4 stycken. Det är vad vi behöver. Ska vi placera ut de här. Smack, smack. Och sen så. Och sen så och så. Och sen så behöver vi sätta ut sågen. Ska jag gå ner till vattnet? Nej, jag tänker inte gå ner till vattnet bara för att göra det. Jag tar hellre min den här grejen. Just det! Jabbar och flickor. Nu glömde jag någonting igen. Jag har glömt sätta ett like-mål. Vad säger vi om 300 likes? Vi kör 300 likes. Alltså, det är en standard som funkar. Okej, det här gick inte. Kan jag sätta den där? Nej, vi får köra i vattnet. Nej, men 300 feta små likes. Det tycker jag vi satsar på. För det brukar funka. Det vet jag att vi faktiskt är ganska duktiga på. Att sätta 300 likes. Det brukar ni vara otroligt duktiga på. Det är ofta så att när jag sätter 300 likes. Så brukar ni oftast vara så sjukt generösa. Att hela smeten slutar. Okej, jag ska inte hugga med spaden. Slutar oftast med typ så här 400 likes, vilket är typ helt insane. Jag kommer ihåg för bara en månad sen, då snittade mina videos kanske 30 likes. Så det är helt sjukt det som har hänt på senare tid. Alltså det är någonting revolutionerande som händer med min kanal. Och det uppskattas. Det uppskattas enormt mycket. Då ska vi se här vad vi får ut om vi gör sådär. Okej, just det. Ja. Precis, det var rätt. Jag vet inte alls vad jag snackar om. Nej, men alltså jag är så sjukt tacksam för vad som har hänt den senaste veckan. Alltså de senaste veckorna, det är ofattbart. Jag fick inte ut... Jag fick bara bort... Nej! Jag ramlade ner i Twilight. Jag satt faktiskt precis och tänkte på att min placering av Twilight är sjukt, sjukt, sjukt dumt. Jag kommer säkert ramla ner den flera gånger, men ja, så är det. Där har vi, vad bra. Så nu ska vi gå in. Och sen ska vi nu håller jag på att springa ner den där själv. Alltså jag måste flytta på den. Men det som är drygt är att ska jag flytta på den här, då måste jag göra fler. Okej, det ska vara plate, just det. Då måste jag göra fler såna där dryga star ingots. Eller vad de heter, star power, ingen aning. Men jag måste göra fler såna i alla fall. Och det är ju liksom ingenting som man gärna sätter sig in i frivilligt. För det tog ju sån tid. Så, nu ska vi få en piston här. Så smack. Vi har en piston, men vi kan inte använda den för vi har ingen redstone. Nice. Okej, jag ska tumma ur lite grejer här. Det är ju inte nice att jag inte kan använda den. Det är det ju inte. Men det är nice att jag har den. Inte för jag vet vad jag ska ha den till, men okej. Vad är nästa då? You have discovered the power of combustion. Craft a coal engine. Vad kan du inte mena på fullaste allvar att jag ska göra den här? Nej. Men varför kommer jag inte till nästa era för? För det är ju liksom min... You discover power of combustion. Craft a coal engine. För då menar de att jag ska göra en sån där också. Nej, det är inte den jag ska göra. Men jag ska kika. You're now going to need a reactor to create your first engine. Locate the reactor either by searching the Urges Tower in the Twilight Forest. Or craft... Okej. Okay. Så, Carmenit. What is that? Vi behöver redstone... Jag ens hittar de här grejerna. Det har varit jättesnurrigt det här avsnittet. Jag tror inte ens jag kan hitta redstone. Eller i och för sig så lär jag kunna det eftersom att det finns här. Det är jätteavancerade grejer de vill att jag ska hålla på med. Men de här då? Encased tower wood. Det här är borer essence. Gas tear.
Nej, men nu får de väl skärpa sig. Så hur ska jag lyckas med allt det där? Vi gör någonting annat så länge, för annars kommer det här bli helt dött. Basic crafting table. Okej. Okay. Den. Basic. Men alltså, va? Black iron slate. Jag vet, vad är det som händer med den här serien? Alltså, allt blir jätteavancerat och jättejobbigt. Vi gör den där. Farming. Den kan vi göra. Market. Den lär inte vara avancerad. Jag behöver red dye. Ja, men det lär vi kunna fixa. Har vi några röda... Men varför är den där igång? Okay. Har vi några röda blommor här inne? Pink. Nej, det är inte rött. Ingenting. Nej, vi får gå ut på jakt efter röda blommor. Det får bli dagens avsnitt. Nej, någonting mer ska vi väl hitta på. Jag ska titta lite mer på den där lite mer avancerade grejerna de vill att vi ska göra. Och se om jag kan luska. Där är ju Poppy, de blir väl röda. Red Eye, ja precis. Nej, för de lite mer avancerade grejerna så vill jag gärna titta över hur man liksom ska gå tillväga för att få dem. Det är ingenting som man bara kan göra så här på en millisekund. Men sluta tuta med din dumma tuta. Så det håller på att bli någon typ av standard att jag ska ramla ner i Twilight Forest. Och varför vill inte du börja arbeta med den där? Okej, vi hade Black i den. Okej. Nej, men det verkar bli någon så här meme eller någonting. Kompan ramlar ner i Twilight Forest. Det verkar liksom bli en typ väldigt fin standard där. Men jag kom på att vi kanske ska dra till Twilight i det här avsnittet och... Va? Va? Nej. Mer sådana här konstiga grejer. Nej, men jag tänkte att vi kanske ska be oss till Twilight och döda lite bossar och fixa lite sånt där. Tänkte jag. Men jag kanske tänker helt fel. Det kanske inte är någonting som är så smart att göra. Jo, jag tänker att vi ska försöka hitta en boss i alla fall. En boss i Twilight lär vi hitta. Går det att använda Weedwood? Nej, det vill jag inte göra, för då måste jag bete mig tillbaka dit om jag ska döda någon mer. Så tror jag. Nej, så. Nej, den ska inte ens vara där. Går det att använda såna här? Det ser ut som att det stod att de visade det. Jajamensan, vi har en market. Vad bra, då kan vi börja köpa frön och grejer. Alltså, då kan vi utveckla ganska mycket när det kommer till vårt jordbruk. What? Nej. Han fastnade i väggen. Jag visste inte om att det var någon som stod bakom. Sorry. Fastnade i väggen, det var inte schysst. Om vi gör någon ändring och sätter den här istället. Där, puff. Måste vi stänga in dig eller? Kommer du stå kvar där ändå? Jag hoppas det. Vi kan ta bort det. Nej, du, där har lite fin skugga för om det blir varmt. Det är ju smart. Seed, okej. Okay, då vill du ha goulding. Okej. Okay. Den här marketen har inte jag lekt med förut. Men det är kul med någonting nytt. Tidigare har jag bara lekt med den här jättesimpla marketen. Men jag tror den här killen kommer stå... Salesperson. Jag tror han kommer stå kvar faktiskt. Annars får jag typ ta bort den och sätta dit den igen så det kommer en ny. Men vi ska så här... Droppa ur massa strunt och sen så ska vi be oss till the one and only place that can kill you really really fast. Vi ska dra till Twilight. Då är vi i Twilight. Twilight Forest, the mest laggiga placet som finns. Men det är nice, eller inte, men vi ska ha våran bok i alla fall. Och sen så ska vi springa, vad är du för någonting? Wild boar, okej, vildsvin, du får, nej, alltså vildsvin är egentligen inte så fredliga. Vad är vi här? Azurite. Vad är du för någonting? Vad är du? Copper, okej. Nej, planen är att vi ska utforska lite här och se vad vi kan hitta. Nej, men titta vilka söta. Tiny bird. Åh, vilka söta. De lät mysigt också. Marsh gloom, okej. Vad är det här då? Det är väl också koppar? Eller? Det var iron, okej. Det är bra att det finns ores i Twilight också. Då behöver man inte förstöra för mycket i den vanliga naturen. Vi ska inte springa allt för långt ifrån portalen. Eller jo, det kan vi förse. Vi springer väldigt snabbt. Men här finns det mycket pumpor. Jag kan inte ta med några pumpor. Det är lika bra att ha. Ja, precis. De är snabbast med yxan. Får jag ingenting utav dem? Jo, okej. Okay. Det var bara lite smaskigt Twilight-lag där. Oh, titta vilken fin.
Ser ni vilken fin? It's a rain day. Det är en ren där bort. Vi ska gå och prata med han. Sena renen, hur mår du? Renen mår nog mycket bra skulle jag tro. Stora trän och grejer. Sjukt! Där har vi ett sånt här castle. Ja, men den bossen kan... Kan vi göra den nu? Ja, för man måste ge ormen först. Ja, oh, precis. Vi kan inte gå in här. Vi måste ge ormen först. Så då måste vi hitta en sån här orm. Eller, det är ingen orm. Ja, det är någon varelse i alla fall som vi måste hitta här i Twilight. Någonstans. Okej, okay, nu sprang vi rätt in där man inte kunde springa så mycket. Okej. Okay. Woo! Hopp i studs. Inte hopp. Gud vad jag tramsar runt här. Den här skogen är ju så tjock. Alltså, det är så tajt att ta sig fram. Och hitta just en sån här ormgrej är ju ganska svårt, va? Men här borta ser det ut som att det är någonting, men jag kan inte se vad det är. Här är något hus. What's up, spawner? Skeleton druid. Nej, tack. Det tar jag med. Spawner charge. Okej. Okay. Här är väl en sån här? Nej. Nej. Jo! Jo, det här är en sån. Men vad är det här? Coal sample. Okej, okay, coal. Det vet jag vad det är för någonting. Men det här är väl en sån. Där inne är en nagga. Så whoop, hoppa upp. Har de seriöst byggt för en massa trän och grejer? Förut var ju naggen jättelätt och ingenting runt om. Finns det någon väg in eller? Hello? Får jag komma in till dig? Annars får jag väl hugga en väg. Jag har ju alltid flygit in till naggen när jag har kört. I och med att jag har inte fuskat. Utan jag har... Jag har haft turen att jag har kört sådana moddade pack som har det. Jag ska sätta ut den här bara. Blupp, och det ska vara en dödskalle. Och så näga. Då ska vi döda den här. Åh! Okej, okej, du river väggen för mig. Okej. Wow, wow, wow! Hej på din stora äckliga orm! Woof på dig! Jag hatar ormar, jag fick gåsut precis. Inte för att det är en orm riktigt, det är en näga. Men samma sak, fast de här lever i vatten. Sluta upp, men det är okej. Okay. Du, jag börjar rysa. Även fast han inte ser så verklig ut, men still. Ja, det är ju inte svårt. Alltså mina pilar tar slut och han börjar träffa mig, då kanske det blir svårt. Kommer jag säkert... Wow, okej. Okay. Du bara divar rätt in. Men du, jag tänker slå dig med mitt svärd. Smack, smack, smack. Om jag kan träffa... Okej. Okay. Nu är du aggressiv. Är du aggressiv, Naga? Är du aggressiv? Oh, vet du vad, det är jag också. Jag är aggressiv på dig. Inte för att jag gör det här så spännande genom att använda pilbågen, men... Ja, vi tar de sista smällarna med svärd. Smack! Smack! Där ja! Så där ja, the silence of the forest. Naga trophy, den kan man sätta på väggen. Naga scale, okej. Okay, vi fick massa sten och grejer här för att han slog under väggar och så, men... Okej. Okay. Det var inte svårt. Då kan vi liksom gå till nästa boss direkt här. Och det är väl slottet, skulle jag tro. Varför satte jag inte ut markering på vårt slott? Det var... vi ska droppa ur massa grejer här. Han bara förstörde min fina vägg som jag stod på. Han har ju förstört jättemycket. Aggressiv orm alltså. Jag ska droppa ur. Massa grejer här. Kan vi ta med. Jag vet aldrig när man behöver lite schysst. Lite schyssta saplings. Naga scale. Vad gör man utav den då? Armor. Naga scale tunic. Wow. Okej. Okay. Nice. Epic shaded grab. Okej, okay, det är en sån här shade. För immersive engineering. När man sätter sig och gör vapen och har kör för mig. Nej, det är inte alls det. Jag skojar bara. Jag har ingen aning. Nu ska vi leta upp en sån här slott igen. Om jag inte har helt fel så var det faktiskt hitåt. Inte för att jag tror att jag kan ta den bossen i det här avsnittet också. I så fall vore jag typ fett OP om jag kunde ta två bossar i Twilight under ett avsnitt. Det är liksom... Det hade typ varit fett sick alltså. Där har vi slottet. Kan vi gå in i det nu? För jag för mig att det är slottet nu. Ja, precis. Nu kan vi närma oss slottet. Problemet är att vi kommer att vara tvungna att gå nerifrån. Nu vart jag seg här. Mina skor håller på att gå sönder. Mina älskade Wild Dog skor. Jag kommer att vara med på en nya. Finns det ingen ingång? Nej, då kör vi väl här då. Nej, men jag har ju alltid haft turen att jag kunde ha flygit in. Jag är på det, Mr. Zombie och Skeleton och hela fadderuttan här. Skjuter dig med pilbågen, skjuter dig med pilbågen. Får hoppas på att pilarna kommer räcka. Just den här bossen som jag brukar ha sånt satans problem med för jag inte förstår hur den funkar. Lag. Okej, okay, där trodde jag spelet skulle krascha. What the heck did just happen? Vi startar om där så att inte spelet vart något konstigt.
med inspelningen där. Men alltså jag vet inte vad som hände där, det bara låste sig. Men som tur var så, var in, så laddade inte spelet under tiden det låste sig. Så. Det var grönt alltså. Okej. Nu ska vi hitta alltså i det här slottet. Hej på dig! Ska skjuta dig med min pilbåge. Din pilbåge är bättre än din pilbåge, för min pilbåge kommer från Baycock. Men mina pilar är slut! Okej, kommer jag att man fightas med grejer. Vad är det här? Kista. Oh! Okej! Okay. Nice! Massa grejer. Sätter upp den där. Den där så vi håller lite belyst vart vi har varit. Kan jag plocka de där pilarna? Ja, oh, det kunde jag göra. Men jag, alltså, jag får ju så mycket grejer. Finns det någon backpack man kan tillverka kanske? Jo, det gör det. Backpack. Nej, kanske ändå man hittar. Den där skulle vi kunna göra. Den skulle vi kunna göra. Ah, ja, det får vi ta sen. När vi är klara här. Åh, oh, just de där böckerna. De är typ dryga. Deftomb. Det är de som gör en seg, just det. Så jag har ju typ aldrig varit här. Jag har varit i Twilight en gång typ. Okej. Okay. Okej, de är jättemånga här. Jag känner mig inte alls redo för det här. Jag är inte. Jag har väl någon pil. De där krigar mot varandra, det är bra. Då går jag in här och smackar dem. Den Enderman och grejer också. Åh, oh, vad är det här för place alltså? Eller ja, jag vet ju vad det är. Jag har ju varit i Twilight förut, men alltså. Ni förstår vad jag menar. Det är typ kaotiskt. Ja, skjut på Enderman, gör det. Så drar jag mig uppåt. Okej, här uppe fanns det ingenting. Men bokhyllor, då finns det böcker. Eller? Ja, precis. Det kan vara bra att ha. Vet aldrig när man behöver en schysst bok, va? Ja! Du! Vad gör du? Jag har inga planer på att slåss mot Enderman. Så om du bara kan du backa ifrån honom så jag slipper slåss mot honom så blir det jättebra. Så Enderman, du får typ chilla här. Så... Okej, okay, alltså de bara respawnar hela tiden. Hur bra är mitt svärd och hur bra är det svärd jag hittar? Det kanske är bättre. Den dör då. Men sluta gå emot mig så där. Jag blir paranoid. Vi går upp här och belyser. Alltså det lättaste är ju om man tar utevägen. Då hittar man inte alla coola kister och grejer. Måste ha den här i vänster hand. Så. Så jag kan belysa lätt. Du bara tappar massa papper. Det är ju väldigt bra för mig, men inte bra för dig. Eller vad man ska säga. Jag vet inte. Jag tror det här är vägen upp till bossen. Japp, där uppe är han. Jag kommer inte kunna döda han som det är nu, tror jag inte. För det här uppe bossen är. Om man ska hålla på putta tillbaka massa grejer och har sig. Alltså jag har aldrig förstått mig på den här bossen alltså. Det är väl här uppe. Ja, precis där är han. Och han kommer ju skjuta massa enderpärlor och grejer som man ska slå tillbaka. För nu kan jag inte slå på han som det är. Om du typ kan skjuta mot mig. Och så just tar fram massa de där. Ja, just det är de man ska studsa den på. Har jag för mig. Nähe. Boom. Skjut mot mig då. Okej. Okay. Skoja bara. Ni är så aggressiva. Om det är någon som vet hur man dödar den här bossen så skriv gärna en kommentar på det. Och då får jag även svar på om ni har tittat på hela videon. Om det är så att ni har tittat på hela videon så kan ni gärna typ skriva någonting i chatten, typ choklad. Nej, då blir jag sugen på choklad. Men skriv typ. Skriv något bara. Typ att ni har tittat på hela videon. Det kanske är på han man ska studsa dem. Men det kanske bara är de explosiva. Okej, nu backar vi. Åh, hej. Här nere var ju du. Vad gör du här? Flytta på dig. Pilbågen går inte. Alltså, jag kan ju inte skada han direkt, liksom. Wow! Alltså, du bara kommer fram överallt. Fett med jobbig.
Jag har ju så mycket skräp alltså. När min mat står slut, då tänker inte jag försöka lista ut hur det funkar längre. Jag för mig att det måste vara de explosiva. Där kom ju en explosiv. Åh! Där också, men varför kan jag inte? Okej. De är så... Den kommer skjuta en explosiv. De går inte att slå tillbaka. Du med. Varför? Jag försöker en gång till, annars kommer jag dö. Nej. Nej, okej. Okay. Vi drar. Vi kan inte göra det här just nu, för jag vet inte om jag gör. Jag måste söka vidare på det här. Så vi drar. Vad de är. Flytta på dig. Flytta på dig med. Jag vill inte att du följer med mig. Sluta upp med det. Jag kan ju hoppa rätt ner för fan. Bort med dig dessutom. Vad gör du här, din dumma spåner? Okej. Okay. Ja, vi kan ju bara hoppa rätt ner här. Jag har ju... mina superduperskor. Nej, de är borta. De har pajat mina superduperskor. Okej, okay, det var inte schysst. Det var inte bra. Nej, men vi tar oss typ hem. Vart, vilket håll det nu blir. Så får jag markera ut den här på kartan. Där har vi... castle! Så får vi typ göra ett nytt försök med den när vi har... grejer till det. Men portalen är... långt ditåt. Ja. Nej, men vi avslutar faktiskt här. Om ni gillar vad du såg, för avslut, inte glöm att trycka på gilla-knappen. Sen får trycka på den här prenumerationsklockan, så blir jag jätteglad, för då får ni mer notiser för alla videos. Så får ni faktiskt ha en så sjukt jävla bra dag. Så hörs vi. Tack och hej. Lera på steg. Booyah!